I denna genomgång ska vi göra uppgiften Pella f av x. Så han är f av x. När han är x år, så x är år. När han är 14 år, så 14 år. Det vill säga då är ju x lika med 14. Är han 162 cm lång, det vill säga 162 cm lång när han är 14 år. Och växer. Han växer också. Det är ju bra att han växer. Han växer med 8 cm per år. Och då så ska vi beskriva detta matematiskt med funktionen f av x. Och då börjar vi ju med det här med att han är 14 år. Och då är det ju x som är 14, det vill säga här är ju 14 lika med 162 cm är han ju då. Sen när han växer, då så pratar vi om en förändring som sker. Och när det är hur mycket någonting ökar, han växer ju så den går ju uppåt. Då hur mycket han ökar per år, alltså den genomsnittliga, det handlar ju då om lutning. Och lutning är samma sak som derivata. Så det är bra att du har koll på det. Så derivatan när han är 14 år är ju då 8. Eftersom han växer efter när han är 14 år så växer han sen 8 cm per år. Det vill säga då har vi derivatan och det markerar vi med ett litet apostrof där uppe.